Honum er verkar vara helt detta. Fan, alltså Christer Björkman. Vilken jävla kung. Alltså, han måste ju vara den rikaste jävla knösen i hela jävla Sverige. Ja, men han har lagt undan den här miljarden, det kan jag tala om. Jag tror jag läste tidningen för ett tag sedan då. Ja, han har inga barn eller någonting. Alltså inte ens ett husdjur. Fattar du? Nej, eller vad? Ja, men din lilla frigolitskalle, han har inga arvingar. Alla de där jävla miljarderna som han har samlat på sig, det kommer bara skickas rakt till någon myndighet, rakt ner i Löfvens bakficka så han kan sitta och suga på någon sämre där. Det är skamligt alltså. Samhället fungerar. Hör du, jag fick en idé. Tjena grabbar. Vilka har vi här då? Ja, vi är hitskickade av Folkhälsomyndigheten, ser du väl. Exakt. Vi ska coronasäkra hela jävla bygget här nu. Får be se på era passerkort först. Ja, fast... Eller så släpper du bara in oss. Eller vill du kanske att vi ringer Tegnell och så får han stänga ner hela området? Exakt. Är det det du vill eller vad? Nej, nej. Herregud, jäkla praktikant. Kom ihåg, håll avstånd. Distansen är superviktig. Jag behöver två runners till Christer också. Vem kan ta? Hopp. Yes. Yes, vi kan göra det. Bra. Men det är, vad heter han? Christer Björkman vi snackar om. Det är väl inte den andra, den här vikinga Christer va? Det är Björkman. Yes. Nu kör vi så det ryker! Ja! Woo! Yes, kom igen teamet! Kör vi. Bra. Hello! Jag kan tala om för att nu är vi i moderskeppet här mitt i Stockholm. Jävla Globens vulva. Kolla på den här. Alltså den väger 20 kilo. Det är inte så konstigt när den är gjord av smaragder. Titta här där. Alltså, jag heter Christer, jag är miljardär. Men alltså jag fattar inte Leif. Du har ju sagt att du hatar Melodifestivalen och helt plötsligt så vill du vara här och jobba och alltså... Ja, snälla ärtigen, har du inte fattat än? Krille går ju för fan i pension och han är Sveriges rikaste man. Blir vi polarman då kommer vi sitta på charterflyg till Baspaloma sena veckan och äta kycklingbuffé och nästa vecka tjup till brasilianska kvinnor och män. Kolla där, Karl skriver dagbok och... Du kan inte läsa hans dagbok för fan. Vad sa du? Tydligen brukar han köra rollspel med Karlskin. Klä ut sig till någon skogshuggare. Alltså. Fan, då har du ju halva inne redan, Leif, för fan. Ja, du ja. Alltså, det glittrar som man blir blind, för fan. Kolla på de här. Det där är sjukt. Du vet vad de där kostar? Nej. 1 miljon. 1 miljon? 1 miljon. Ja, jag har sett det på såna här modeprogram. Vet du vad vi borde göra, Bill? Vi borde klippa loss en bit. Sälja till någon jävla kärring i Sörbäck. Ja, fast du kan inte klippa i dem. Det är väl ingen skulle märka det. Jag vet inte om det är en bra idé, Leif. Lägg ut dem. Men jag tycker inte du ska klippa i dem. Men Leif, sluta. Men klipp inte i dem. Men vad fan har du gjort? Men alltså, bättre. Ja, jag sa åt dig hålla still. Det var ju du som klippte. Jag som klippte. Joho, hejho. Tjenare, Christ. Tjena, det är vi som är hjälpredarna här ikväll. Ja, vi får hälsa mer noggrant sen. De där ska jag ha. Ja, fast jag tror inte att du ska... Jo, jag ska absolut ha dem här. Men Christer, jag tror... De där skulle jag nog... Det är ingen... Ja. Ja, det är ni där hemma. Så, bra. Jag bara sätter på den. Ska jag? Det var du som för fan inte kunde hålla still. Det var ju du som klippte. Ja, lägg ut av. Gå och sätt på den, annars får du gå hem till Sörbäcken. Eller vill du kanske? Jag kan göra det. Men då får du fan ta nattåget hem sen. Jag vet hur sjuk du blir när du åker nattåg. Men... Det går fort, han kommer inte märka. Oj, vad gör du? Tjenare, Krille. Jag ville bara säga tack för allt du har gjort för Sverige och okay. Melodikryss i festivalen. Tack, tack. Ja, det var bara så. Det är väldigt sorgligt att du går bort, eller går i pension nu. Så att, tack. Nu, tack, det var snällt, men nu måste jag gå. Oj. För att släppa det? Ja, jag tror jag sitter fast här. Ja, då får du gå med. Jag tror... Hörru, Krille, jag kan inte... Hörru? Tack, Klara. Ja, nu är ju tävlingen i full gång och jag hoppas att ni där hemma sitter klistrade fram till tv-apparaten. Och
Ja, men snälla Billy, det är inte han, säger du väl? Men det är klart det är han. Jag känner väl igen min största jävla idol. Ja, men Billy, tror du det? Då har du fel på ögonen. Ja, men det är han. Jag ska bara ta en bild. Ska du inte med dig? Det är pinsamt. Ursäkta mig. Skulle vi kunna ta en bild? Alltså jag ska precis på, men okej. Det går extremt fort. Jag ska bara vända kameran. Så där och så lever vi. All right, tack. Tack så fan Markoolio. Alltså jag älskar din musik. Vi drar till fjällen. Jag får gå sud. Vad håller du på med? Vadå? Ja men du skämmer ut och vet inte vem det där är, Billy. Ja, det är Markoolio för fan. Nej, det är inte Markoolio. Snälla du, det är, han har bara klippt sig. Det är han med långhåret. Vadå långhåret? Ja, jag har ju vuxit upp till hans musik. Han med långhåret, den här vikingakrogen. Markoolio är inte långhåret. Nej, E-Type. E-Type? Ja, nej, men han har bara klippt sig. Nej, men det är inte E-Type, det är väl Markoolio. Jag känner väl igen Markoolio. Vi kan inte se skillnad på E-Type och Markoolio. Då får vi ta och åka in med dig och söka vård. Och lobotomerar eller någonting, för så kan vi inte ha det. Ja, fast det är Markoolio. Alltså jag har lyssnat, sen han släppte Millennium 2 så har jag lyssnat på hans musik. Vad fan, han glömde ju ett manuskort. Vad står det? Sverige, vi har ett resultat. Förstår du? Shoot! Men vad är det här för frågor? Ja, vi råkar spela kaffe på dina manuskort så vi skrev några egna frågor. Exakt. Ja, så kan läsa. Kanske ni, nej, men det kanske ni är bättre att ni frågar dem. Ja, det är inget fel på de här. Det är bara, ja, hur gammal är du och när föddes du och varför? Jaha, okej. Okay. Jag är lastgammal och jag föddes i Hommatorp i Småland. Och varför? Ja. Det är för att Småland är ju det absolut bästa stället att födas på. Ja, du ser. Jättebra fråga. Fantastiskt, ja. Sen har Billy skrivit en här om. Exakt. Ja. Vem tycker du sjöng dåligast ikväll? Och har du något tips till den personen? Jaha, du behöver faktiskt inte svara på det. Jag lämnar över till Jason.